jäkla kallt det här är. Oh. Hittar du inte benen igen? Oh! Hallå, jag har ju något i håret som flyger. Åh, oh, det var skönt. Ja, det var kallt här. Nej, du ska doppa. Åh! Jo, hallå, du ser det. Nej, jag känner inte av mina ben. Det kanske är negativt, men... Jag ska vara stenar, tänkte jag, den stora. Är det kallt? Skoja inte. Jo, jag skojar inte. Det är bra. Nej, jo, jag skojar. Satan, jo, där är det.